Ett ödsligt kroppslott. Olycksbådande oväder. Släkten samlad. Ingen kommer härifrån. Telefonledningen bryts. Ljuset går. Dun, dun, dun. Vem blir mördad först? Fly, Jimmy! Samla det här i köket. Säg vi lugna. Ja, här i köket kan vi känna oss trygga. Är ni snälla, mamma? Jag tror att jag kan förklara det. Ja, vad ska jag säga?